Bup. Ja, idag ska vi kolla vad jag ska göra med de här. Det är två stycken Tokina 200 mm objektiv. Vad har jag tänkt göra då? Ska jag krascha dem? Nej, det ska jag självklart inte göra. Jag ska använda den här gamla klassiska spotlighten och göra något fantastiskt. Ja, ja men du, just du, du gissade helt rätt. Ja, för att det står där. Ja, det blir en optisk snot. Här har vi en liten pysselpryl min fru har gjort. En fin sådan där det står grattis på den. Små fina blommor och ett härligt mönster. Nu ska jag ta ett objektiv här och lysa på den. Och då ser man genast här vad läckert det kan bli. Om vi då ändrar bländare så kan vi få olika storlekar så alltså självklart. Men även avståndet spelar en stor roll. Så på det här sättet kan man alltså göra en eh, billig optisk snot med en vanlig lampa. Och jag hade tänkt göra eh, ett eh, en, en adapter helt enkelt med hjälp av teflon som man kan byta ut lampor på ett väldigt enkelt sätt. Nu ska vi testa det andra objektivet här ska vi se om den lyser något annorlunda. Så det blir lite grann som en härlig spotlight. Om vi ställer bländaren på 22 så har vi en väldigt väldigt fin liten öppning där man kan eh, kanske sätta så där och lysa på grattis. Och eh, om man har flera sådana här kan man ju då kombinera dessa med till exempel en på där, det här är 3,5. Så på olika sätt kan man då belysa en uppifrån eller en bakifrån. Ja, lite olika läckra idéer. Och det är det som är så roligt att hålla på med det här. Det är att man vet aldrig hur det kommer att sluta. Men jag kommer att göra det här på åtminstone två gamla objektiv. Och de här objektiven tillhör egentligen konika, en konika-fattning. Så då fick ni reda lite grann på mina planer, visst är det häftigt? Kommentera gärna.